Och jag har munnen full med chips. Jag har haft munnen full med chips en kvart utan att tugga ut dem. Har du hört det? Någon? Har du gjort det? Ja? Det var skevt det. Du har legat en kvart utan att jag rört dem. Du har mycket chips också. Skratt åt mig eller chipsen? Jag tycker jag filmar dig. Ja? Jag filmar dig. Alltså. Jag hade lagt dem här bak på kinden. Jag hade kollat på TV. Räckte en kvart och... Nej, du sov. Ja, jag sov lite också. Men jag tänkte jag är dagdrömmare. Och så tänkte jag, fan vad de gör det. Det är chipsen som får det. Jävla chockad man var. Glatt överraskad man säger. Jävla nötter som kommer kolla på det här. Som jag askar på er. Alltså.